Hello World is här, filmar vi? Ja. Ja. Idag ska vi göra en liten porno med CK som sitter här utan kläder. Exakt. Okej, nej, vi ska bara klippa en sår. Eller, just. Vad ska vi göra, CK? Vi ska rapa upp hela skiten. Så det här är sista gången ni ser CK med hår. Check it out. Looks good. Looks blue. Sen när vi har rakat det kan vi ju typ rita gubbar eller något. Nej. Okej. Okej, sitt jävligt still nu då. För annars ryker du ett öra. Ja. Oh, yeah. It's on, bitch. Look at that, people. Känns det bra? Nej. Oh my god! Vi har alltså klippt halva frisyren. Och jag vill bara säga att det här är frisyren jag och CK kom överens om. Looking good. Looking good. I don't believe you. Och hon har ännu inte sett sin frisyr, men jag tycker den är ganska nice. CK, jag mår efter att ha sett hur du ser ut i håret just nu. Those are those ears. No. Yeah. Very nice. And we are done! Yeah, looks great, looks great. Ditt huvud ser inte alls ut som en ballong. Nej. Det är bara den sista lilla hårfjanten kvar. Hur känns det, Sika? Hon skrek alldeles nyss för en sekund. Så jag bara, no! Don't do it! And it's off. Wait. All clean. Eyes. Just nu är det lite blått för du hade ju blått hår innan. Men det brukar man ha för att du inte har blåa hund. Yeah. Ångrar du dig? Nej. Några kommentarer till tittarna? Nej, de tror jag att om ni ska göra det så kan ni typ tänka på det tag inte. Awesome. Alldeles nyss sa hon, kan du raka tillbaks håret? Har du gått där? Kontra? Nej. Vad gör du, Sike? Jag, vad heter det? Kastar du med ditt inbillade hår? Så på en skala 1-10. How much do you like this? Och jag kan ju bara stå där resten av året till nästa jul. Ja, tills det växer ut. Jag måste få se. I like it with your glasses, it's nice. Look smart skulle jag säga, men I take it back. Varje gång jag stänger av kameran så freakar du out. You have a nice smile. Bye.